Han drabbades av den mänskliga varianten av galna kosjukan. Nu stiger oron bland forskarna för en epidemi utan bot. Irak förbereder sig för krig och FNs säkerhetsråd försöker ikväll hitta en lösning på krisen. Idag kom domen mot skinnskallarna som misshandlade honom. Nu flyr han Sverige. Trustorskandalen har skadat förtroendet för Stockholmsbörsen, mer om det i A-ekonomi. Han körde på sin främste konkurrent. Nu blir han diskvalificerad, mer om det i Sportnytt. God kväll. Ja, allt fler brittiska forskare oroar sig nu för att den mänskliga varianten av galna kosjukan ska sprida sig som en farsot i framtiden. Upp till 100 000 människor kan redan gå omkring och bära på den nya varianten av Creutzfeldt-Jakobs sjukdom, som det heter. So that is a disaster, that curve, and is very dramatic and very worrying, and the only curve like it is the first HIV cases in the early 1980s. Han varnar för en ny svår sjukdomsepidemi. Han var en av de forskare som tidigt slog larm om galna kosjukan i England. Nu ser han den mänskliga, den nya varianten av Creutzfeldt-Jakobs sjukdom spridas från ko till människa och sen människor emellan. So that now that the BSE has spread to people and there'll be many more people have got the infection and aren't yet ill, that it means that in the future it's bound to infect many human beings as a result of modern medicine, things like blood transfusion, surgery, transplants, grafts, human blood products, hormones, vertically from mothers to babies, and maybe from the father, and maybe by injections from drug addicts, all very similar to the spread of HIV. Now, the main difference between HIV and BSE is that with HIV we have a test. We can identify which people are infected before they become ill. With BSE and CJD, which are now the same, there is no test. Det var för 10 år sedan som några kor i England drabbades av en då okänd nervsjukdom. Och BSE, galna kosjukan, spred sig sen snabbt. Flera 100 000 fall har registrerats i Storbritannien och även i många andra europeiska länder sedan dess. Det hette först att sjukdomen inte kunde överföras till människan. Men idag har minst 23 personer drabbats, flest i England. We are now convinced that it is due in some way to infection from BSE. The most likely theory is that this is through contaminated food. Could it be any other ways? Well, there are other ways in which bovine material is used, for example, in pharmaceutical products and other things, but the most likely thing does represent contamination in food. If you think this is BSE and it's due to eating food with BSE, how does the infection get from the mouth or the gut to the brain? Is it through the bloodstream? Well, the answer is possibly, although that's not been proven. What we do seem to know, or from other experiments, is that some of the blood cells, the white cells in the blood, might carry the prion protein. And it's those parts of blood that are most worried about it. Så även om forskarna ännu inte vet så mycket om de sjukdomsalstrande prionerna så har man redan i Storbritannien tvingats återkalla blodprodukter sedan det framkommit att 2 blodgivare haft Creutzfeldt-Jakobs sjukdom. Själva sjukdomsförloppet är snabbt, ingen behandling finns idag, men inkubationstiden är mycket lång. The time it takes depends on the lifespan of the animal. Cows live to be aged 15 years naturally, and they get BSE when they're about 5. Mankind lives to be 70 years, therefore it's going to take anything between 10 and 50 years for the human population to go down with the disease. Therefore we can't be reassured. But how many people in Britain today do you think goes around with CJD then? We can't tell. It is a guess. And if we take the general consensus now, it's likely to be somewhere between 100 and 100,000 or more. We don't know if the worst case will actually happen. That's not to say we shouldn't consider such a scenario when you're planning what to do in the future.
Och nu är det svensk lönerörelse. Ja. Inför de kommande avtalsförhandlingarna kräver nu LO-förbundet Metall 30 minuters arbetstidsförkortning per vecka. Det beslutade förbundets avtalsråd idag. Vi är ju beredda att göra avräkningar på löneutrymmet mot att vi får en arbetstidsförkortning. Metalls krav på löneökningar håller sig inom den ram på 3,5% som LO-förbunden gemensamt enats om. Och av de 3,5% är det tänkt att omkring 1% ska omvandlas till en arbetstidsförkortning som ska gälla alla metallare. Är Metalls medlemmar beredda att försaka en så pass stor del av löneökningarna? Ja, vi har haft det här ute på metallträffar. Vi har varit ute på ungefär 300 sådana här metallträffar. Nästan 3000 lokala metallarbetare har diskuterat kravet och över 80% av de som har ställt upp i de här träffarna säger att de vill ha en arbetstidsförkortning. Så att vi anser att det här är väldigt väl förankrat bland medlemmarna. Men på Sveriges verkstadsindustrier som är Metalls största motpart säger man nej